tosse. Du får inte hänga ut. Sluta med att som en tosse dansa efter gumma käpp. En karl kör bara papper med frysko på tå och missar klara papper och man hälsar han vill nå. Ack mina kära vänner, förlåt mig i slutet. Vi åker inga känslor och hånglar på papper. Rätt så, fram nu bara och få inte ur i rom. Visa att du dig kan klara och du vill om ifrån. Sån tappar vett och sans, blir farbror blott i taget. Att mina kära vänner Petro ska bli glad. Fast jag är där känner med rysning. Ja, det är bra. Det var fel. Nej, men det var ju vi som inte tog den där läs tvärt för henne lagen. Det var ju det, va? Du spelade rätt. Ja, jag spelade. Ja, vi släppte den där när vi hade sagt vad heter Rivian och Neutral. Jag menar, blir det så så är det bara att köra. Ja, precis. Nej, det var inga problem. Men annars så sitter ju takten. Ja, visst.